Allihopa, Johan här. Nu tänkte jag visa lite olika tittutvideos i olika videor. Så det ska bli jätteroligt. Hoppas ni kommer gilla detta. Ja, så det kommer här nu. Jag kommer här en första tittutvideo. Tittut. Hej på er då. Alla fans, titta ut på er. Alla fans, titta ut. Titta ut. Så det är min första titta ut-videos. Ja, det var min första här. Titta ut. Hej på er, titta ut. Titta ut. Hej på er. Hur mår ni då, fans? Titt ut. Hej på er. Titt ut på er. Hej. Hur mår ni då? Ja. Så det var min andra titt ut videos. Hoppas ni gillar den. Det här är min tredje och sista titt ut videos. Hej på er. Titt ut. Titt ut på er. Hej. Titt ut. Ja. Titt ut. Ja. Det här var min tredje och sista titt ut videos. Det var mina tre titt ut videor. Jag gjorde olika titt ut. Hoppas ni tycker om dessa video. Nu kommer jag göra detta till en video. Lägga ihop dem. Så ni kommer få se hur. Hoppas ni kommer gilla detta. Får det så bra. Alla mina fans. Puss och kram på er. Hejdå.